Ja, det måste bli en Game of Thrones-referens till. Ni vet vi har The Nights Watch, gänget som står uppe vid norra muren för att säkra den och, och, och spana och se till att det inte dyker upp några inkräktare. Hade vi gjort det 2017 så hade vi förmodligen inte haft människor som stod och spanade utan vi hade haft sensorer istället. Och Ska vi spana över hundra 100 år, tusen år då kanske vi inte kan hålla på med grejer som vi behöver ladda eller grejer som ens är beroende av yttre energi i form av solenergi eller vindenergi och sådär. Utan vi skulle vilja att de här sensorerna kunde ligga och förbruka ingen energi överhuvudtaget förrän de har det förrän de reagerar på det de ska reagera på. Och Det har Darpa fixat nu. Darpa är alltså en, en amerikansk myndighet för avancerad forskning. De är knutna till militären. De bland annat en av de myndigheterna som var med och uppfann internet kan vi väl säga. Den här sensorn som de har plockat fram, den har alltså ingen yttre energikälla överhuvudtaget. Den har inget inbyggt batteri, den behöver inte laddas upp. Utan vad den har att göra det är att den ska, den ska reagera på ett visst spektrum av, av infraröd strålning. Det kan alltså vara eh, värmen från en mänsklig kropp eller det kan vara utblåset ifrån en, en jetmotor. Eller det kan vara brand. Och Den här sensorn kan du alltså lägga i en tunnel. Du kan bygga in den i väggen. Du kan göra precis vad du vill med den. För den behöver ingen extern kontakt överhuvudtaget. Utan vad som händer är att den lilla, lilla, lilla energin som det finns i den infraröda strålningen som man då har byggt det här, det här smala spektrat som man har byggt den här för att reagera på. Den energin ifrån den strålningen den förstärker man på ett klyftet sätt, superlistet är det, inne i den här lilla sensorn som gör att den, den reagerar och böjer sig. Den blir lite, lite uppvärmd. så alltså den böjer sig och sen kan man utifrån det då alstra kinetisk energi som vi i sin tur då kan använda för att liksom larma från den här sensorn. Är ni med på principen? Den kan alltså ligga vilande i hundratals år utan att behöva någonting externt tillfört sig och sen i det ögonblicket när den ska göra sitt jobb, då vaknar den och gör sitt jobb. Och kinetisk energi är superfräckt. Jag, jag kom på, jag har ju här hemma i vårt GUI uppkopplade hem, ni vet de här lamporna från Philips som vi kan fjärrstyra på olika sätt. Så har vi den här lilla fjärrkontrollen som heter Philips Tap som jag tycker är också ett stycke fantastisk ingenjörskonst men naturligtvis mycket mer banalt. Grejen är i alla fall att den har inte heller något batteri. Utan om jag vill släcka lamporna här, jag har fyra olika läger på den. Är ett läge är släcka lamporna. Vi ska se om ni ser någon skillnad på ljuset här nu. Ja, det gjorde ni kanske inte. Men ni hörde tappet i alla fall. Och den lilla rörelsen som skapas när jag trycker på den här mekaniken här, den genererar tillräckligt mycket energi för att den här prylen ska kunna kommunicera trådlöst med mitt nät här hemma. Är inte det lite fantastiskt? Och Baserat på då den här sensorn som kan, kan ligga eh, i hundra år och bara vänta på att göra sitt jobb eller tappen här eller hur mer och mer liksom vi hittar sätt att bygga sensorer och bygga vår elektronik på sätt där det är dels väldigt väldigt energi, kräver väldigt lite energi och dels kan generera den energin själva genom till exempel rörelseenergi, kinetisk energi. Då, då rör vi oss in i en värld här nu som, vi har pratat om trådlöst och sladdlöst innan när det gällde laddning och, och, och prylar och sådär. Men nu rör vi oss in i en värld där, där våra sensorer och allting runt omkring oss på riktigt liksom är underhållsfritt och, och närmast evigt. Och ur ett Internet of Things-perspektiv så tror jag vi behöver fundera på vad det betyder och liksom så här, spänna tanken igen att om, om allting runt omkring dig var en, en potentiell energikälla vad hade det kunnat innebära? Vilka nya möjligheter öppnar sig när till exempel varje rörelse genererar energi som du sen kan använda? Om du skulle bygga in ett litet kraftverk i dina sneakers till exempel. Ta och kolla upp hur mycket energi det skulle generera en dag när du är ute och promenerar dina 10-20 000 steg och vad du skulle kunna använda den energin till. Hade det till exempel räckt till att driva din Apple Watch? Kolla!